Året är 1960 och BM tillverkar sin 100 000:e traktor det året. Men traktorn i den minsta storleken, 230 Victor, har blivit omodern och behöver en ersättare. Lösningen blir att placera en dieselmotor i Volvos bensinmodell T425 Krabat, även kallad BM Terrier. Dieselmotorn köper man från Perkins. Det är samma motor som används i MF35. Problemet med det är att köparna börjar jämföra nya 320 Buster med MF35. Och den traktorn har fler växlar. Därför fokuserar man på den nordiska marknaden. En bensinvariant togs också fram. Buster med Volvos B18-motor tillverkas i 650 exemplar. 320 fick under sin tid ett växlingsbart kraftuttag. Det ökade antalet möjliga hastigheter vid arbete med kraftuttagsdrivna maskiner. I jämförelse med MF35 blev antalet växlar ändå kritiserat. 5 växlar var inte tillräckligt för en del förare. I en annons marknadsfördes Bustern som en lämplig dragare av en sopmaskin och den kunde samtidigt ha ett diagonalblad. En Tranåslastare typ 850 kunde användas. Kopplingsberoende eller oberoende kraftuttag, bensin- eller dieselmotor, 40 hästar. Den första Bustern tillverkades 1961-1964 i 16 370 exemplar, varav 650 med bensinmotor. T400 hade premiär på Mila i Malmö. Efter semestern kom produktionen igång. En av de få som tillverkades före semestern användes för att vinna SM i plöjning på Vapnegods i Halland 1964. BM planerade att tillverka 2000 stycken T400 Buster under det första tillverkningsåret. T400 fick inte bara en direktinsprutad starkare motor från Perkins. Modellen fick också en ny transmission och bakkropp som passade för både lantbruket och för entreprenadändamål. Det växlingsbara kraftuttaget fanns kvar från 320 och med 8 växlar framåt fanns det nu fler hastigheter att välja på. Men konkurrenten MF135 med samma motor hade snabbväxeln Multipower. I Norge blev T400 populär och hade 20% av marknaden 1968. T400 var i sin konstruktion lämplig för påbyggnader. För skogskörning kunde bussen utrustas på flera olika sätt. Den här bussen har skogsutrustning från ÖSA. Sveriges mest köpta traktor under 1965 blev BMW Volvo T400 Buster i storleksklassen under 50 hästkrafter. Men Bustern låg även etta oavsett storleksklass. Motorn i T400 var på 47 hästkrafter SAE. Bensinmotor fanns inte att köpa till T400. 1964-69 tillverkades cirka 25 000 stycken T400. Då ingår lastmaskiner, grävmaskiner och skogsmaskiner. När Bustern bytte modellbeteckning till T430 kunde den fås med snabbväxel, track-troll. Om 430 kallas Buster är väl upp till var och en, men på traktorn försvann i alla fall Buster-märket. Innan jag fortsätter om 430 så kan jag avslöja att det i slutet av filmen kommer fakta som kunde ha gjort att Bustern levt kvar som traktormodell mycket längre än vad den gjorde. Den nya fyrkantiga designen gjorde att 430 liknade de andra BMW Volvo-modellerna. Hytten blev ljudisolerad och lite rymligare. Liksom på föregångaren fanns det möjlighet att montera på utrustning både fram och bak. Motoreffekten var 44,5 hästkrafter DIN. I reklamen kunde en 430 dra en treskärig plog. Reklamen lyfte även fram att traktorn var en mångsysslare. Jordbruk, skogsbruk och transport.
Eller så kunde den extra knäcka med snöröjning. En 430 skulle klara allt. Men visste du att Volvo och BM diskuterade att sälja 430 som konstruktion och dess verktyg till företaget IMT i dåvarande Jugoslavien? Och eftersom IMT tillverkade traktorer från MF under eget namn och under lång tid så kunde även 430 teoretiskt ha fått ett förlängt liv i Jugoslavien. Den svaga punkten i 430 var förarkomforten enligt en analys i L77-planen. 430 gick med förlust, den visade röda siffror i bokföringen. Och 430 ersattes 1978 av en IH-hybrid. 2200 var en IH med Perkins-motor. Endast hytten gjordes av Volvo B. Det gjordes 23 763 stycken 430 och 1125 stycken 430i. Då tillkommer cirka 370 chassin som bas i skotaren SM462.